Vi har varit i studion i nästan en vecka och fixat, och nu håller Arvid och Jens på att göra energi här. Och tittar man på den här scenen så står Madeleine här, hon ska breakdansa ute i skogen, ska det se ut som. Och här ska energin växa ut från henne, är det tänkt. Och här har vi faktiskt riktiga små träd, kan man säga. Modellträd, men konstsoffan här är i papp som allt annat. Och tittar man så här, då ser det faktiskt inte mycket ut för världen, men kollar man här, då ser det ganska fint ut faktiskt. Jag kan köra en liten preview för hur det ser ut här.